Det hörde till nationalromantiken på 1800-talet att man lät rista runstenskopior eller rent av stal runstenar från bygden. Friherren Henrik von Essen, som arrenderade biskop Arnö vid 1800-talet, led också av nationalromantiken och lät därför också göra falska runstenar och skeppsättningar på ön. En gammal sägen berättar att Henrik von Essen skulle flytta från biskop Arnö 1871. Så skulle han ta med sig sina runstenskopior och kanske en och annan äkta runsten från ön. Men folket på ön gillade inte hans idé och en natt så borrade de hål i pråmen så den sjönk nedanför huvudbyggnaden vid biskop Arnö. Man vet att Henrik von Essen köpte två äkta runstenar, en i Uppsala på Vaxholma torg och en i Håbo i Övergrans socken, som är försvunna än idag. Nu är jag tillbaka på biskop Arnö och det var för ungefär 24 år sedan jag var här sist. Då var jag här med Vetenskapens värld, dykare och ett stort pressuppbåd och ja, vi skulle ta och leta efter den där plåmen. Och dykarna, de gick ner och hittade plåmen. Och det visade sig att det låg sju jäkla massa sten ombord på den där plåmen. Och enligt vad dykarna kunde konstatera så skulle det vara bearbetade stenar. Men på grund av att vattnet var så grumligt som det var och dålig utrustning för att bärga stenarna, så vi kunde vi bara bärga en sten som visade sig i slutändan vara en grindstolpsten. Det var ungefär en sån här sten vi lyckas bärga från den här pråmen då, som vi alla trodde var en runsten. Men sen när den kom upp i vattenytan så ser vi att det är borrhål i den. Och det kändes direkt vilken flopp alltså. Nu är det ju inte den sten från pråmen, den här. Den stenen har vi försvunnit eller har de gömt undan någonstans. När vi punkterar den här sägnen om den berömda runstenspråmen. Man kan se lite håligheter här. Sen någon bild, sen har han huggit någon ram här, eller med några årtal eller romerska siffror. Men det var ju just sådana här stenar som man sa att det var falska runstenar. Ja, som ni vet så hittar vi som sagt bara en grindstolpsten. Men alltså jag tror än idag att det ligger äkta runstenar på den här pråmen, som det ligger 20 meter rakt utan. Så kan man ju undra, varför skulle ortsbefolkningen sänka en pråm med falska runstenar och bautastenar?